Ja, backe! Ja, det är som vanligt när man är ute med den där. Jag får fiska själv. Ingen mer att göra. Hallå? Hans mage har ju ingen lag så att säga. Gäddfemman 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartsonkor, Pinewood, Vestin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens. Varmt välkomna ska ni vara till episod 4, sista halvan av dag 2 ute i den norrländska skärgården. Team Upplev är för tillfället i topp med 266 cm, 9 cm mer än Team Sporting med sina 257 cm och har för tillfället dagens största gädda. Jiggar och böjda kämpar hårt för att byta ut sina fiskar medan giganten inleder med en bra fisk på pappret. Ja, i ämbete av butikschef så sparkade jag faktiskt min kollega och vd. Han är som ni ser inte kvar i båten. Och det är ingen högoddsare vart han är. Stay tuned. Får se hur länge man får vara här i fred. Ett fantastiskt mysigt litet utedass med små gardiner, mattor på golvet. Ja, motorn ner i bänken. Men du får vara med här nu. Ja, jag är med. Det var jätte. Ta bara ett snabbt skutt här. Jättemysigt. Kommer giganten bara det räcker med att de kommer en placering sämre än oss idag. Ja. Och nu ligger de ju sist på en fisk. Ja. Då går vi upp i ledning efter den här dagen. Ja. Om de nu inte brakar till och drar. Det vet man aldrig. Det vet man absolut inte. Igår de sista så kom de ju som absolut, demoner. Men nej, men det är så. Det kan bli, man måste ju räkna och spekulera. Ja, vi behöver ju en... Vi behöver en 95. Får vi en på exakt på 80 så går vi ju om Upplev. Vi behöver tror jag det var, eller om vi hamnar samma då. Ja, men vi behöver nog 90-95. Jaha, gott folk. Välkomna tillbaka. Jonas tog första kastet här och precis vid båten så smackade på en fin gädda på McTail. Nu får ni hänga med i avsnitt 4 här av gäddfemman, för jag tror att det kommer fler gäddor och större gäddor. Vad säger du, Jonas? Det hoppas jag verkligen. Och sen ska vi försöka knyta ihop säcken och klämma de andra lagen, för nu är vi på. Vi glömmer gårdagens bittra sorti, utan nu går vi vidare. Och jag vet några som mår dåligt nu, det är Giga.nu, de mår superdåligt. Här kommer vi på deras hemmabana och liksom snask, det bara smäller. Va? Men vi ska försöka knyta ihop det här nu. Ja. Fiska nu, gubbe. Ja, jag fiskar nu. Team Jiggar har haft motvind och det här är ett vatten de tävlat på tidigare. De är bekanta med det och har givetvis en plan inför eftermiddagen. Vi har precis käkat lite grann. En lunchrapport som visade att vi ligger 3, vilket vi inte gillar ett dugg. Det har kommit upp 1 meters fisk till Sportings båt, vilket är jätteroligt för dem såklart. Mindre roligt för oss som inte har fått någon. Men tanken är, vi har en 92, det vill vi göra till vår minsta fisk. Så att vi behöver få 2 bättre fiskar för att ha en chans. Vi vill vinna dagen, vi behöver vinna dagen för att ta igen det vi har tappat dag 1. Och vi behöver en kickerfisk till gäddfemman. Får jag önska åtminstone en 104-105. För att nu har ju Sporting både en meters fisk igår och har några centimeter på oss där. Och nu har de en meters fisk idag igen. Så nu börjar vi ju tappa på Sporting rätt rejält.
Så det är vad vi ska försöka åtgärda. Och då blir det jaga lite större fiskar. Mindre hugg, eller färre hugg snarare. Och förhoppningsvis då större fiskar upp. Så nu kör vi. Kom igen nu. Nu kör vi. We are the team to be. Så är det. We are the team to be. Och alla vill ju slå oss, det vet ju vi. Men jag gillar det. Både i fiske och fysiskt. Ja, definitivt. Men det är samtidigt jävligt roligt. Vi är ett härligt gäng och det är samtidigt roligt att få träffa alla och liksom skoja och håna. Som det är i den här gruppen. Men det är klart, man vill ju slå dem till varje pris. Så är det ju bara liksom. Så att det är lite hatkärlek, kan man säga så? Ja, absolut. Mer betoning på hat. Så lite mer hat. Och så kanske någon high five. Nej, det ska bli fruktansvärt roligt att träffa alla igen. Det är ett år sedan sist. Det är klart vi håller kontakt lite grann, men inte samlade på det här sättet. Så det ska bli grymt kul. Men när man är på vattnet, då är man inte kompisar. Nej. Då är det tävling. Då är det tävling. Och då är det blod, svett och tårar som gäller. Man tar dem. Ja, det ska. Vi har fiskat de här vattnen ganska mycket. Och känner att vi har lite grann en fördel. Framförallt till exempel skåningarna eller någonting. Men det är också så att en dag mot en annan dag så står de inte där. Och då gäller det att du hittar andra vägar. Sätter prov på dig som fiskare. Att du måste liksom förändra ditt fiske. Och det är den största utmaningen här uppe. Liksom. Så det finns ingen klar plan. Försvinner vinden, ja då är du körd. Då måste du hitta andra vägar. Och sen får man ju hantera trötthet, hantera mental trötthet. Hugger de inte och det här second guessing, alla beslut man tar. Det är fruktansvärt roligt, men det är extremt påfrestande. Vi har fått ett häpstips på Nyvik som vi vet att folk har fiskat bra i. Och det är den här. Var det bara tumme upp där? Ja. Var jag med? Ja, du var med. Katt. Det är en 360. Närmste vi kommer en 360-givare. Värmländsk 360. Nu ska du fånga fisk på allvar, säger jag. Nu är det på riktigt. Nu är det på riktigt. Nu ska vi fiska på riktigt. Det är bra att ge de andra lite förhoppningar på förmiddagen. Nu är vi på språng igen här. Sauliga andar. Ja, vi kör ny plan här och kör upp i ett litet åsystem här och tänkte prova att fiska på en grynna som ligger ute i en fjärd liksom. Vi hade lite svårt att hitta fisk inne i det strömmande vattnet, eller rättare sagt så var det nog för lite ström där det skulle vara ström. Så att vi hoppas på att fisken kanske har tagit sig ut lite mer på öppet vatten ute på den här ganska stor grynna. Så vi får köra upp och kolla om vi kan hitta någonting där. Ja. Men jag sänkte upplöv som leder. Ja, Cykelpumpsjägarna. Ja, precis. Leder hela, och sen är jag djupt imponerad av Sporting. De fiskar ju riktigt bra. Alltså. Han är riktigt på gång, dansken. Eller är det kanske Robin? Det är ju Robin som kanske styr upp det. Han har lärt sig hova kanske. Nej, det är ju dansken som hovar till Robin. Okej. Ja. Det gäller att ha lite flyt. Det är ju 3 fiskar. Ja, visst. Ja. 3 på 90. Så idag är du inte hemma med 3 på 90. Nej, det blir du. Utan idag ska du nog ha 1 på 100 och i alla fall 1,95 och 1,90 för att det ska funka. Men det ska vi styra upp nu. Ska vi det? Yes. Här borta eller? Ja. Ja. Gott. Vidare till Lubbe. Tack så mycket Rickard. Ja, det är små marginaler när det bara är 3 fiskar som räknas. Sporting har god chans med sin 100-fisk. Det måste kännas bra, Stefan. Vi ligger 2, 6 meter efter upplevelse. Det är inom räckhåll. Lite stolpe in. Det är bra det här. Där! Där slaskar han!
Det där var inget monster. Nej, det var det inte. Ja, jag hade ju ett hugg på den här precis innan, men nu satt i alla fall eftermiddagens första. Och jag är kaxig och säger att det kommer nog inte bli den sista. Det är otroligt kul fiske alltså. Ja, strategin för eftermiddagen. Jag vet inte om vi är överens, men jag hoppas vi är överens på att vi kommer banka här tills vi i alla fall har bytt ut 70-fisken. Ja, jag ser absolut ingen anledning till att vi ska flytta oss här. Alltså, för det är följare, vi har haft bättre kontakter. Sett större fisk som garanterat byter ut 70-fisken. Jag tror det bara vore jävligt dumt att dra härifrån. Och den är ju lagom. Nej, jag tycker inte vi ska flytta nu i alla fall. Det finns inga, det är fortfarande... Plus att det är gött här inne också framförallt. Ja, det är trevligt och sen nappar det på lite grann. Ligger lite skyddat och det krusar sig och det... Jag kommer att fiska lite mer upp mot det djupare här på eftermiddagen. Vi måste ha en större kikkarfisk med, så det hjälper inte att Robin får ta för insidan, så fiskar jag lite mer. Jag fiskar inne också, men jag kommer att fiska mer utåt här. Det kanske var tur att det blåste som det gjorde där ute, för då hade vi lagt en timme kanske på transport. Alltså, och hade vi försökt fullfölja det, om vi inte hade ja, där vi sjönk så hade vi tagit minst en timme och tagit oss dit liksom. Och vi tror ju att giganten är i de områdena. Ja, de åkte ut ju. Ja. Vi har en grynna med pålandsvind som vi står och fiskar på. Djupt utanför, massa strömming. Så gäddorna står här och vilar och så går de ut och snaskar en strömming lite då och då. Ett traditionellt skärgårdsfiske som vi bedrev på när jag började fiska på 80-talet. Det är jätteroligt att se att det fungerar här. Men det är så man ska fiska de här gäddorna i den här årstiden. Och de andra, jag vet inte vart de fiskar. Vi har ju sett böjda spön, de står och snaskar in i vassar och grejer. Det är inte rätt läge, det är bara smått där. Hoppas de fortsätter med det hela dagen. Ja. Ska vi inte önska andra olycka här utan kämpa på böjda, men det är klart. Lycka till alla andra lagen. Ja, dags att lätta ankar då. Vi har fiskat på det här stället som har levererat kanonbra. Men inte flest fiskar, men störst fiskar. Och nu ska vi leta efter en annan sån typ stenstruktur med lite gräs på. Och en markerad kant ut mot djupare vatten där det går mycket betesfisk. För det är tydligen det som har varit melodin idag och vi måste hitta ett nytt ställe. Det här kan vi kanske återvända till sen när det har lugnat ner sig lite. Kan det bli en period till. Men nu gör vi det. Yes, nu drar vi. Yep. Nu är vi tillbaka på den här pelagiska kanten med massa med strömming som har gått in här. Vi måste få en toppfisk. Så att vi kommer hamra på här och sen så vi har väl 3 spottar nu som vi kommer fokusera på, som vi kommer rotera på hela tiden för att försöka att vara lite effektiva. Så att, och inte sätta allt på ett kort. Det vågar vi inte riktigt göra. Så vi har 3 spottar som vi kommer rotera nu resten av dagen. Om det inte är en som levererar extra mycket. Fan, vi måste få den här fisken alltså. Vi måste. Vi behöver lite vind, Jakob. Och gärna vind som är... Du hade en följare. Gärna lite vind som orsakar lite mer på ytan än lite krusningar. Jag vet att den här kanten brukar leverera, men har vi ingen vind så är det inget kul. Nej, det får gärna inte vara vindstilla. Blir det så här i huvudet efter ett tag eller? Så här? Att det är helt nollställt. Det är så... Jag vet inte. Men det här restaurangkonceptet tror jag skulle uppskattas utav vissa. Och mindre av andra. Lite grann. Jag känner att jag ligger lite illa här på skämtsidan. Men jag har fan ingenting att komma med, jag kan inte ens tänka. Det är inga problem, du bara tittar i spegeln.
Vet du vad Finlands sämsta bärplockare heter? Nej, jag vet inte. Hål i korgen. Inga Hallonen. Ja. Vad kallas det här för? Fiskekoma eller? Är det här det kallas för eller? Fiskekoma. Det här kallas för 2 idioter på sjön. Giganten har du bara 2 fisk, va? Ja. Ja, då är det kanske inte är så att det är så jävla lätt som det är. Ja, eller så har de åkt på en helt annan ställe och gått på stor fisk. Det är inte så mycket. Det har de gjort förr så. Jag har inte sett dem. Ja. Nej, det var ju som igår. De låg ju sista också. Jaha, det är totalt 80. Ja, Va? ja de hade ju totalt 80. Jag läste ju 82 gånger. Våra batterier tar slut. Det blåser så mycket så att vi nöter ut dem på nolltid. Och det är lite tungt. Så vi får väl köra old school, ankare. Vi fick köra ankare igår också så vi har ju börjat vant oss för det. Så. Men det blir inte lika effektivt. Långt ifrån. En mindre fisk. Vi tar den alla dagar i veckan för det är en förbättring. Bra koll! Guppy time! En nyliktande, höll jag på att säga. Nej, du är inte en centimeter till. Nej, ytterligare en 70. Ja. Ja, men vad är det här? Försvinn. Hämta morsan. Skit också. Ja, jag tänkte den här är i alla fall 75, men jag trodde jag. Ja, men det kanske kan börja hugga. Ja. Jo. Synd att det inte var en lite större böjda. Men första fisken för er i episod 4. Giganten börjar närma sig sin spot. Ska de lyckas vända det här denna dagen också? Nu har vi börjat närma oss grynnan här som vi tänkte fiska på. Så eftersom elmotorn inte funkar som den ska så slänger vi hit drivankar och ser om vi kan få till en hyfsad drift här så vi kan fiska vettigt här mellan dessa öarna här. Har du motorn i där eller? Ja, jag gör så gott jag kan här. Va? Ja, du får nästan hjälpa mig med drivankar för annars kommer detta här inte sluta roligt alltså. Men jag får ju köra med motorn. Va? Jag får ju köra med motorn. Ja. Va? Jag körde på en sten här nu precis. Gjorde vi? Ja, jag gjorde det med du ser, håll koll framåt där. Men då, jag måste ta upp drivankar på. Va? Jag måste ta upp drivankat. Ja. Fan. Det är mer, det känns som... Ja. Är det en i där fram? Ja, men vad fan. Herregud. Ja, du får köra. Ja, vi kan inte ligga. Alltså... Vi måste sluta fiska vid en viss... Ja. Det är mer, den visar inte en sten, ingenting här. Nej, men vi är ju inne uppe på en gruna ju. Ja. Vi gör som så. Jag tror det är smartare att lägga drifterna här ute. Vi lägger en drifta utanför så kan vi driva över liksom. Ja, men över är ju inte långt. Nej, men det är ut på utsidan. Så kan du driva över. Då fiskar du i alla fall på 2 sidor. Här kommer vi ju liksom... Men vi får ta det som sista driften här. Vi fiskar sjukt ineffektivt, tycker jag. Gigantens spot verkar riktigt stökigt och de är lite oense om sitt val av plats. Vi får se hur de tacklar den utmaningen. Vi går över till Sportings båt. Vad tror du om dagens förutsättningar, Stefan? Det kan bli rätt jämfällt. Men vi fick 4 poäng igår. Ikke? Och Giganten fick 5. Om ställningen håller nu, då får vi så 4 idag till. Då har vi 8. Och Giganten har 6. Ja. Och upplever de vinner och så har de också 6. Ja, det har de ju då, ja. Ja, och Bøjde fick ju 4, de fick ju 3 igår. Nej, men det blir det inte. Och de får 3 igår och får 2 idag, då har de 5.
Och Giga fick 2 igår för 3 dagar. De har också 5. Så vi ligger ju, blir det 5, 5, 6, 6. Och så kan vi hamna på 8. Så det blir ju rätt tajt. Ja, så exakt. Vi har ju den stora fördel. Vi har ju just nu de 2 endemetersfiskarna till jetfemmeren. Det heter liksom jetfemmeren för att man ska ha 5 stora på slutet. Och där ska man ha 1 varje dag och 2 på finaldagen. Och vi har ju 1 båda dagarna på metern och det är ingen andra där har. Så det är klart vi har vi ligger bra till. Sen är det, ja, det är bara hoppas på att vi fortsätter att fiska bra. Sen slår jag lura lite också på det här. Vi står alltid och gnäller på att vi står och gnuggar för mycket liksom, och pannöter eller vad man ska kalla det. Och det kan nog vara både en styrka men ändå en svaghet. Idag är det ju en jättebra grej i och med att jag kan tänka mig till exempel att de andra som är mer vana vid det här fisket, de hade dragit de här små direkt här som vi gjorde på morgonen och tyckt att det är barnkammaren det här liksom, och blåser vidare. Men i vårat vanliga liv och fiske så står vi ju och gnuggar väldigt länge på de platserna vi väljer att fiska och det blir ju så här med, även att man kanske ibland kommer på sig att fastän det kanske är dags att släppa den här rankingen. För så gillar jag solen där framme. Så motorwolfen här, det är en färg som jag gillar. McTail är ju liksom med Bigetail här. Är ju de 2 de stora fiskebeten så är det. Och den är ju, man kan inte säga än. Alltså den är ju helt magiskt vacker. Kolla vad snyggt den är här i solen. Va? Transparent motoröl. Lite purple och lite, den är ju magiskt fin. Designer Wolf Creek, Anders Wolforsen. Det här så McTail-varianten. Nu låter det stor fisk. Jag kan ta vilken vass du vill, det kommer snipa. Det är det, direkt. Du, det är dartfest här Jonas. Icke ett hugg. Underhållning alltså. Dartis. Har du oviktat eller? Ja, nej, jag har en litet bly på. Ja, fet och fin gädda. De är jättefina. Ja, fan vad fina de är. Och välmatade. Hej då. Jag bytte ställe här och åkte in, men de där gäddarna, det var en jättefin gädda, men de 70 fiskarna hjälper ju inte oss. Jävlar! Vi måste ha fler, nu hade Jonas en. Ja, den där kändes lite bättre. Det är faktiskt. som man befinner sig i någon slags jäkla gäddmäcka här. Det verkar vara ett djupvass det här faktiskt. Det är det. Vilket snask. Nej, han är inte gris. Men det var ett gott hugg alltså. Det är sån underhållning så det är helt galet. Det är så kul. Här kan man lägga en semester om man liksom är man gäddfreak och verkligen vill liksom uppleva skojfiske. Okej. Det är ju bra klass på dem. Det är ju inte de här superdartarna alltså. Nej. De är feta och knubbiga. Upplev hittar fisk men beslutar sig ändå för att röra sig vidare. Hur går det egentligen för Team Jiggar då? Just nu så har jag ingen energi. 0. Jag är helt utpumpad. Okej, vet du vad vi gör? Åk in till vassen. Nej! Dra 2-3 sniper. Nej! Så åker vi ut igen. Nej, och så fortsätter vi dra dåliga Jag vill ha en skämt. riktig fisk. Du kan Jag kommer att bli deprimerad när jag äntligen får spöböj och så blir det en litet rackabajsare. Vad är spöböj? Ja, jag har ingen aning. Jag är alldeles för trött, Jakob. Spöböj? Är det upplever eller? Ja, det är. Ja, det här fattades ju bara att Upplev kommer hit och drar en meters fisk framför näsan på oss. Nej fan, då rampar jag upp och går och tar en maxburgare. Sen så gråter jag mig till sömns i natt. Ja! Snabb. Ja. Är du med? Ja. Nej. Nej, det var liten, men skitsamma. En fisk i alla fall. Känns så skönt att få fisk, fast det är inte en godkänd fisk. Det känns det skönt. Eller godkänd är det, men den är inte en uppgradering.
Lite energi var i alla fall när vi får fisk. Men... Och vinden är här. I alla fall den här delen liksom. Det känns riktigt skönt. Det är inte riktigt här jag vill fiska dock. Men det går stor fisk här också. Det gör det. Vi ska bara orka mentalt och stå och dänga och dänga och dänga. Jag hoppas vi orkar det. Ja. Jag har 3 timmar kvar att försöka. Jag vet inte. Det är fan gränsfall igen. Den är ju 70. Man kan ju vara 71. Bra! Oavsett. Guppy time. Guppy time. Smackel i backen som man sa. Smackel i backen. Ja. Nu var de på hugget helt plötsligt. Ja, så. Bra, tack. Tack. Varför ska jag alltid sitta med en mindre gädda? Jag får ta Karlsson i så fall. Vad samma igår. Dubbelposering. Nej, säg inte det. Jo, det är en 71 va? 1 centimeter. Ja, den får Dra i det. Nej. 68. Det är så här klassiskt. Inte riktigt dubbelhugg, men... Klassisk kaos. Ja, och så blir det lite trassel i hovar. Det blir lite kalabalik överlag. Förhoppningsvis så börjar de hugga nu igen. Fick 2 fiskar, 68 och 71. Så vi fick 1 centimeter till. Men 1 centimeter är mer än ingen centimeter. Min mattelärare hade varit stolt. Kämpa på böjda spön, än finns det tid. Giganten hamrar på i vinden, men ska de hitta någon fisk? Ja. Och fisk? Ja. Åstaren! Den vet fan den går mot mig, så jävla obehagligt. Ja, den är fin. Meter? Ja. Är det det? Tror jag. Ja, på Han kommer här på denna sidan. Ja. Nej. Ja, den är fin. Nej. Den är kvar, va? Ja. Ja, men jag försöker i det. Nej! Var du inte fastnar nu? Gott! Rostaren! Fan vad bra! Ja, då knäppte det äntligen på en lite bättre fisk här. 94 centimeter, så helt okej. Det är lite sådana vi har längtat efter här nu. Då släpper vi tillbaka den här nu. Ja, gäddan nu på en Buster York i färgen Zombie Motor Oil. Riktigt nice. Bra rostaren! Bra rostaren! Vad säger du, Rede? Ska vi avsluta här och köra vidare, eller vi tar en drifta till? Vi drar. Ja, Alltså, skulle vi inte bara ha för att hämta större fisk? Jo. Ja, men vi kan putsa på. Ja, då säger jag ska inte säga något. Generalsnipjägare alltså. Ja, vi kör upp och tar en repa till, kniper en till, sen kan vi fiska med lite självförtroende. Ja. Bara lite avslappnat. Ja, men jag tror att vi måste ha 2,90 till. Ja. Och jag måste ha en bättre innan jag får tillmätet cykelpumpen. Ja, det är sant. Cykelpumpsjägaren. Rickard Bergström. Och det vill jag inte ha. Det är det sista jag vill. Ja, kör upp igen någonstans. Äntligen giganten, en riktigt fin fisk en dag som denna. Ska vi ta och kika på scoreboarden där vi ser att ställningen är densamma förutom böjda spöns centimeterhöjning och gigantens fina andra fisk. Ja,
Nej, vi gör en förflyttning nu. Det har varit så jädra segt där inne. Man kan knappt tro att det är samma område. Stefan fick en... jag hade ett hugg på en pet och annars så har det inte hänt ett skit på hela eftermiddagen. Så vi ska testa lite nytt här. Man måste ha något, alltså man kan ju inte ha kvar sina platser om man inte fångar någon fisk. Det är ganska simpelt. Man måste fånga något för att avancera. Fångar man ingenting så går de andra förbi. Det är inte svårare än så. Det är 3,3 här och gräs hela vägen. Så det är hela det här alltså. Ja. Nu börjar det branta upp här så ska vi köra här, då ska vi ju drifta hela vägen. Ja, vi kan inte drifta, vinden går andra håll. Men något. Ja, men riktigt. En fin gräskant längre inne. Och så ligger vi ut och kastar in här 2,7 meter. Vi kastar upp på kanten, låg vi runt 2. Ja, jag vet inte. Det blåser lite mer här ute. Det är inte lika trevligt att ligga här och fiska. Men samtidigt så alltså, vi har inte haft någon kontakt där inne på jättelänge. De sista kontakter vi haft har varit jättesmå. Man kan inte åka tillbaka igen om några timmar. Men det kan vara någon av de andra får den idén också, det vet man ju inte. Alltså. Jag tycker det är värt att göra en rankning på några andra ställen. Vi har fiskat hårt i den viken sedan i morse. Du måste kasta mycket mer framåt om du kör så här fort, Robin. Annars blir det keff. Det är där vi går ju så jävla fort så att man hinner ju få... Ja, men då drar ner på tempot. Då får vi dra ner så får vi se var den trögar oss någonstans. Vi kan inte gå så fort så vi inte kan fiska. Då är det ingen idé att ligga här. Då är det skitsamma. Ja, nu är det 2 timmar sedan rapporten. Vi har lämnat vårt hotspot som vi fick massa fisk på förut. Vi har testat runt lite olika liknande miljöer, inte haft någon vidare framgång. Massa gräs här. Vi har varit inne i grundare och testat andra miljöer än de vi har fått fisken i. Och nu testar vi ytterligare en ny miljö. Vi får se hur det här går. Vi ska köra på här och banka lite får vi se. Nu kommer ju solen fram då blir det McRubber Zombie Motor Oil. Ska vi se om det kan snaska lite på det. Motor Oil är ju som bekant en riktig solskensfärg. Den har inte gett någonting nu när det har varit mulet, men nu är det inte mulet längre. Härligt. Du ser, härligt Håkan. Inne. Hela sträckan är dåligt. Sen kommer det här gräset. Då är det snask. Vad högg han på? Ja, högg på det gamla vanliga. Pigtjad. Måste vi försöka här. Zombie perch kostym. Ja, det är snipe alltså. Nej, det är inte riktigt snipe. Det är nästan snipe. Almost snipe. Så. Ser ju. Det är fina gäddor. Kompakta. Jättefina. Tjocka. Men det är inte riktigt samma fiske som i förmiddags. Det har hänt någonting. Det kan ju vara det också. Sen vet man inte om. Får man ju se sen. Ja, det har vi haft det jobbigt ett tag. Vi har varit på jättefina ställen som vi tycker. Men det har liksom inte stämt. Nej, de har inte varit hemma. Nej, nu kom vi ju in här och så är det fint ut. Får ingenting och sen helt plötsligt så smäller det till då. Nu verkar det som min pigshad börjar ge upp. Han har gett upp. It has ceased to be, it is no more. Eftermiddagen har börjat segt för våra butiker och det är svårt att uppgradera gäddorna idag. Jiggar har därför gjort ännu en förflyttning. Hur går tankarna? Skiten är bara, vattennivån bara sjunker. Hoppas vi tar oss in och hoppas vi tar oss ut. Det får inte sjunka mycket till kan jag säga. Nej. Då kommer vi inte in. Nu är vi safe. Då kommer vi inte ut. Ja, jag ser det där. Ja, det är inte mycket den här båten går fritt nu kan jag säga. Byter du en 90-fisk mot en ny propp eller? Ja, det är nästan så alltså. Jag gör det. Det är precis vad jag inte ville höra. Ja, du ser, nu är det torrlagt där. Det var det inte i morse kan jag säga. Det skulle ju kännas mycket bättre att dra en 95 eller 96 eller någonting. Och kanske en till 90-fisk för att sen kunna gå och leta en kicker. Förstår du vad jag menar?
Ja. Försöka liksom täcka. Bara ligga. Ja, men täcka i alla fall, okej. Om vi tror att vinsten kommer gå på 2,90 eller där någonstans. Ja, även om vi inte hittar det här och hittar 2,70. Ja, men då kanske vi hittar en andra plats här. Istället för att vara 4 eller 5 liksom. Ja, ryckig tror jag. Ja, den är ryckig. Har du sett den ännu? Nej. Det var ingen uppgradering. Det var en liten sniper, men det var ganska roligt att få lite spratt eller spöt i alla fall. Det hade varit ännu roligare om jag hade landat den faktiskt. Och absolut roligast om det var 1 meter. Vad sa du? Och absolut roligast om du hade landat den och den var 1 meter. Ja. Jag kan lova dig att jag hade börjat gråta om det var 1 meter och jag hade tappat den. Så mentalt slut är jag just nu. Jag kommer. Oj. Jag måste... Nej. Jag ser ingenting. Nej, inte jag heller. Ja. Kraftig gädda igen, bra kvar. Nu får du styra igen. 81. Bra. Vi blir så väldigt uppspelta. Så att definitionen av kaos är total. Sen vill man fiska också. Yes! Då har vi i alla fall bevisat att det fanns större gädda. 70-71. Klart vi kan ta oss tillbaka från kaosen nu. Nu har vi ökat med, den här sträckan har vi ökat med 12 centimeter. Så att vi har en bra bit kvar av sträckan och ska man ta den sträckan en gång till. Det är 2 timmar kvar så ingenting är omöjligt. Plötsligt händer det. Den är dålig. Ja, men vad fan. Då är det bara att köpa trissen om vi tar hem detta. Ja, tar vi hem detta så blir det plötsligt händer det. Triss. Men jag är lite orolig. Jag vet ju att Sporting, vi har ju sett dem nu vart de ligger. Och de har legat där hela dagen. De har ju legat där hela dagen. Och det är klart, hade vi fått en meterfisk någonstans så hade vi också legat där. Så de är livsfarliga idag också. Och Upplev som var här inne först, såg vi också. De har gett sig längre ut. Så att det är väl snack om att de söker meterfisk. Så nej, det är tufft för oss där att komma ikapp. Men och giganten gör som vanligt. Karl har lovat att köpa en trisslott om vi vinner så. Var det inte så? Dubbeltriss. En dubbeltriss får jag om vi vinner. Det är ju en morot som heter duga. Vi får hoppas att ni får anledning till att köpa en dubbeltriss. Borta i gigantens båt har de ju precis landat sin andra fisk för dagen. Ska de lyckas fylla sitt papper och komma med i matchen på allvar? Undrar vad de äter här inne. Vad sa du? Abborre. Va? Jag tror de äter här inne. Allt. Buster Jörks? Absolut, framförallt. Nu ska vi smälla snart här. Ja. Kom igen nu. En 110. Ja, det behöver vi. Det duger inte med... Det duger inte ens med 90 fisk. Vi måste ha 105-106 alltså för att känna att vi är med i matchen igen. Och då, tanke på att vi har fångat 2 fiskar på en hel dag så... Svårt att få dem på beställning. Ah, ja! Ja jävlar! Den är fin! Ja. Åh, hovjävel! Är du snabbt ner med hovjäveln? Jajamän! Soja! Så, vadå soja? Vill du Give ha it to soja? me. Ja, gott! Fan, han var slug. Kom, den måste ju vara 100. Ja, det måste den. Fan. Men det är inte du. Nej, det hoppas jag inte. 100? Att den är 100? Nej, ja, inte det heller. Nej.
Nu har vi ett fullt papper. Nu ska jag bara ta bort min cykelpump. Nej, den är inte 100. Nej, det är det. Är det inte? Nej. Snyggt Rostarn, fullt papper och ni tar faktiskt även ledningen. Snacka om vändning. Skåningarna slår till igen. Ja, det var riktigt nice. En fin 95 cm, riktigt bra tävlingsfisk. Kändes sjukt förlösande nu när att vår taktik ändå har gått halvhyfsat hem liksom. Så nu kan vi kanske fiska lite bekvämare och jobba på att uppgradera oss. Nu släpper vi tillbaka den här. Nu byter vi ut den sista till en 100-plussare. Du, nu vill jag säga beast mode. Nej. Jo. Om jag får... Det blir... Nej, ett beast mode. Och det är nu. Nej, det blir ett beast mode om vi får den över 100 cm. Gör du beast mode då? Jag gör beast mode. Ja. Rostarn, när han tittar sig i spegeln hemma. Han har på sådana öjfrontskalsonger med lite gul fläck fram till. Så har han alltid så. Beast! Beast mode! Men så vill jag att han ska visa svenska folket sin beast mode. Sånt. Men vi tar på 100 för alla säger. Hade jag gjort en sån beast mode, då hade de inte, kalsongerna inte varit gula fram utan brutna. Oh shit! Oh. Bra Rostar. Nu får vi hoppas på ett beast mode senare i episoden. Som Rostaren beskrev det så är det numera en av topp 5 saker i hela världen jag verkligen vill se. Grymt fiskat giganten, ni är stekheta även idag. Vi ligger och kastar in lite grunder, det är bara att hoppas på det så. Vi ska bara hitta någon hyfsat fisk. Det är inte känt för att vara rätt stora, alltså det är... Någon hyfsat hade varit nice. Den var där en hyfsade. Där var han. Där var den hyfsade. Ja, där var en meter fisk. Var det en meter? Ja, det var det. Där var en anker. Och gå fram lite grann så anker. Den var med här. Eller 95 i alla fall med sån. Tjock var den också. Var den där? Ja, den var fin. 5-6 kilos fisk. Ja, jag driver inte. Nej, jag klart jag tror det. Ja, det finns en grund för mig att säga något sånt. Var min lille gubbe hen. Ska du säga något också eller? Det säger fast nu. Ja, fan, vi måste ju för helvete. Han är ju dum i huvudet. Om vi inte går efter honom, då är vi ju karsket. Jag var ju 90-95, kanske till och med en meter. Det är klart vi måste gå efter honom. Det är klart det är downside. Ja, det är kul att båda slänger sig ner efter betarna. Det är väl självklart. Det är väl sån förnuft. Bra tänk. Klart det. Bort på kast till. Han var där inne, han är här inne så det är bara bättre att ta några fler kast. Helvete också. Ja, fick lite puls i alla fall. Det är bra. Tuff eftermiddag. Riktigt tuff eftermiddag. Ligger än igår. Förmiddagsfisket var helt överlägsna. Nu lyckades vi få en fin på slutet igår. Kan vi få en fin på slutet idag också? Här det varit galet bra. Det är det vi behöver. Vi behöver bara en mer. Ja, en fisk kan verkligen göra skillnad när det representerar en tredjedel av dagens resultat och kan dessutom vara viktig för gäddfemman-poängen som delas ut i slutet av hela tävlingen. Vi tar en titt hos Team Upplev som nu ligger på en andra plats. Ja, nu har vi kommit tillbaka till brottsplatsen där vi plockade lite fina fiskar, en stengrynna. Vi tänkte att nu har de vilat lite grann, de vi bommade. Vi tappar många fina här och vi ska försöka se om de har vaknat och vill ta igen. Ja, som vi kan se här så gillar ju även Stanley the Stickleback från Westin Pigshad. Jaha du stackare. Du måste mäta den där, den kan vara godkänd. Han har...
Nej, han har passerat revy. Nej, stackarn. Ja, det är synd om det. Ja. Vila i frid, herr Spig. Vem i Norge är bäst på att dansa flamenco? Ole. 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 Nej, Jo, tack. fan vad den var dålig. Ja, Den var riktigt kass. Poängen gick in så du behövde inte förtydliga liksom det du sa. Det var helt oviktigt. Vi ska åka tillbaka till en spot där vi hade en riktigt stor följare förut. Det är inte riktigt lika mycket vind där, men vi måste dit. Ja. Vi måste försöka få upp den där bästen. Så nu kör vi. Vi kör på det. Ja, nu åker vi. Sånt jävla slackhugg. Kom igen då, första landade tävling. Är du med? Va? Första landade. Okej. Förloraren får gå ner på knäna och säga Master, du är bäst. Okej. Kör på det. Sätter jag på en McT. McT. Okej. Du ökar ju inte dina förutsättningar på att dra en sniper, men jag gillar Ingen minns en fegis. att du går för the big ones. The big dogs. Ingen minns en fegis. Okej, desperata tider. Åh nej, kör du en sån? Det där är inte ens okej att gå på snipsidan. Det där är inte med i regelboken. Har du skrivit regelboken? Jajamensan, jag gjorde precis det. Du kan ju inte gå på snipsidan för att få en fisk. No deal. Vi kan inte vara kvar så länge till för att det blir mindre vatten här i den här kanalen som vi har kommit in igenom. Så snart så... Ja, men släpp på så tävlingen kan ju fortsätta på andra ställen. Åh, fy fan vad bittert. Är du nöjd med dig själv? Jag är galet nöjd. Dra en supersnipa och grejer. Jag tog i alla fall på storsidan. Ja. Här. Master. Du är bäst. Jag vet. You can now rise. Kom hit. Well done. Du kan få en kram. Okej. Du är så jävla duttig. Så jävla duttig. Snipkugge ska jag kalla dig för. Med den interna tävlingen avklarad och rangordningen i båten etablerad så är det dags att göra lite bra beslut som ett gemensamt team, för den där fisken gör ingen skillnad idag. Jiggar tar och byter område då vattnet sjunker snabbt nu och vi kikar på scoreboarden så länge, där det återigen endast är böjda spön och giganten som lyckats höja sin totalpoäng. Giganten gör ett fantastiskt kliv till toppen med sina 271 cm. Böjda spön har lyckats med 2 uppgraderingar, men dessvärre räcker inte de fiskarna till idag och placerar dem sist. Ska de lyckas hitta de stora skärgårdsmadammerna? Ja. Bra. Nej, för lite. Ja, för lite. Ja, kanske inte. Då har vi 70. Jag ser inte för solen. Ska vi ta den i hoven ifall? En 70 jag till. Här va? Ja. Bra. Något annat var... Ja. Nej. Ingen hovfisk. Jävlar vad de biter då. Så, ursäkta. Tillbaka till andra hörnan eller? Ja. Jag kommer inte ihåg vart du fick 81 nu, men... Man fick jag uppe i huset ju. Det var vid huset där? Ja. Jag har inte fått något bättre sen, nej. Rostam, Ja. är du med i Sportfiskarna? Såg Dolly Parton på rygg? Nej, anledningen jag frågar Rostam, det är för att är man sportfiskare
och vill att det ska bli mer fisk i våra vatten, mindre yrkesfiskare, mindre skarv och mindre miljöförstöring i våra vatten, så tycker jag absolut man ska vara med i Sportfiskarna. Jag är med och sen har jag faktiskt mina 2 döttrar är också med. Och man får hem en tidning, jag vet faktiskt inte hur många gånger, jag tror det är 5 gånger på ett år. Som är faktiskt väldigt intressant läsning. Jättemycket fina artiklar, bra bilder. Och sen är det en väldigt bra orsak. Och det fina av allting är att det kostar ju faktiskt inte särskilt mycket. Jag tror ett familjekort som jag har ligger väl runt en 500. Och det tycker jag absolut man ska offra om man gillar att fiska. Så är du inte med i Sportfiskarna, titta på gäddfemman. Bli det omgående. För vi vill inte ha en massa nät i våra sjöar. Vi vill inte ha en massa skarvar som skiter sönder alla öar. Utan vi vill ha friska, fina vatten med mycket fisk och glada sportfiskare som verkligen fångar fisk. Nu får du steppa upp ett par växlar där framme. Jag tycker det börjar... Alla som har sett den här barnfilmen Frost, så är jag hon, isprinsessan Elsa. Svalaren svalast. Men vet du vad? Man kommer snabbt igen alltså. Jag tror det. Fan, nu är det samma beten som rostaren, så nu kan jag inte ens skylla på dig. Nej, jag tappar fan av mig den också. Är du hund? Ja. Alltså vad fan gör jag för fel här framme alltså? Jag ska härma han. Tänkte bara där i ån, vi hade ju ändå 4. Alltså vi hade kunnat fånga 4 fiskar då. Ja. Och jag kan säga att den ena jag hade där, den kändes fet. Men jag tror det vet de. Får man något gott? Nej. Han hängde med i mottugget den jäkeln. Men det var inget fel på det mottugget, det kan jag säga. Alltså. Nej. Så. Han kom som ett gehör. När han hög så gjorde jag världens mottugg och den rackaren han flög rakt upp i båten. Missa inte Darts helt nya stingertafsar med en American Fishing Wire. Riktiga sådana här hulssleeves liksom över wirehulsarna. Tillsammans med denna här har jag faktiskt satt en liten rasselkammare här framme i. Lite innovativ produkt från Darts. Som ger lite extra ljud nu när det är lite grumligt i vattnet. Så in och köp lite sådana här stingers, då kommer absolut bli skitnöjd alltså. För jag är mycket nöjd. Nej, ska vi kaosa neråt? Du bestämmer, det är lugnt. Det är väl inte lönt att harva här. Vi har ju den, det var ju bara en liten plopp den där. Nej, men vi lägger de sista tiden där nere. Giganten tar och rör på sig, vilket kan vara ett klokt beslut, för nu är det inte långt kvar av dag 2. Sporting har inte ökat någonting under eftermiddagen, men vad är det Stockis har på nu? Ja! Fisk? Ja. Fin? Nej, jag vet inte. Kanske. Jo, för fan. Den är bra. Lång. Lång. Det är lugnt. Han är vild bara. Kom igen nu. Ja. Räcker den? Nej. Jo. Kanske. Fixat. Jävla skön. Jag bara hoppas så mycket nu. Åtminstone 79. Men det är han ju inte. Han blöder så han får gå i fort den här rackaren. Han tog Brutus. Fan vad tjock han var. Riktigt stabbig. Ja du, den där satt långt inne i alla fall. Jäkla skönt med ett hugg igen. Jag har varit så jädra sek nu alltså. Så jag började riktigt hetsjörka en buster. I favofärgen en zombieösen.
Och 4 centimeter, det kan betyda allt idag. Jag tror inte det räcker, men jag tror vi... Det räcker kommer det inte göra. Nej, jag säger det. Jag tror vi kommer vara omkörda så att vi är som bäst. Följare. Blir vi 3 idag så ska vi nog vara väldigt glada. Ja, absolut som bäst som 3 tror jag. Vi kan till och med bli 4 efter. Det beror ju på hur de andra har haft eftermiddagen. Ja, nu är vi nere på sista timmen nu. Vi har flyttat oss ut och fiskat i en annan stor vik. Och ja, har vi fått in, vi har uppgraderat med 4 centimeter. Det räcker inte så mycket. Men det kan kanske göra att vi ligger kvar. Jag har faktiskt gigat och kört förbi oss. Vi har liksom inte uppgraderat knappt någonting. Men har vi 2 kan ligga kvar som 3 och så har vi fortfarande en 100 plusser till Big Five, alltså till den Jet 5. Den är ju otroligt viktig måste jag säga. Vi tar en här. Ja! Kom igen nu då. Nu får du vara med, Stefan. Ja, jag är med. Den här är bra. Ja, jag är med. Nej, det är ju skitliten. Eller? Ja, det är en cykelform. Ja. Helvete då. Jag såg inte ett skit, det kändes bara hårt. Medalj. Den är snygg. Bra jobbat Stockis! Några centimeter till totalen och en medalj på det, utdelad av gäddorna själva. Det är inte alla som får det. Ja, både Håkan och jag, som ni har sett tror jag, fiskar med både rullar och spön från Daiwa. Japp. Vi tycker att det är riktigt sköna, lätta spön framförallt, och starka klingor har de. Rullarna är helt magiskt fina. Just nu står jag här och harvar med en Tatula. Och jag kör med ProRex XR 300. Ja, det har jag också kört med på det grova spöet, men nu kör jag med en liten guppy. Den har ju något som kallas för TVS. Det betyder T-Wing System. Ja, TVS-systemet, det innebär, det är linspridaren som är här. När man frikopplar rullen så fälls den där lilla T-wingen ner. Vilket gör att linan kan gå mycket friare här inne. Det blir ingen bromsverkan av linspridaren. Vilket gör att det blir mycket längre kast. Mindre friktion. Och så när man slår till den här veven så hoppar den där upp. Och när man har vevat lite så hamnar den i rätt läge där i det lilla spåret. Riktigt finurlig grej som fler rullar borde ha tycker jag. Men det är väl Daiwas patent så att det är väl inte lätt för andra rulltillverkare att göra det. Just du, Siv, hon har blivit så jävla fet. Nu kallas hon mer massiv. Den var bra. Den var faktiskt bra. Ja. Det var det bästa jag har sagt idag. Ja, det var det. Massiv. Jag kom på det nu. Det är ingen tid kvar. Vi hinner inte ens glida ut i vårt blåshål och avsluta det. Nej. Hinner vi kasta 3 kast på den där grisen? Jag tror inte det. Va? Jag tror vi tar glider på här. Eller? Titta på den fina. Såg du den? Nej. Fy fan, ja visst. Var det en fin fisk? Ja, var en fin gädda. Men kasta då. Fan också. Han bara kom lojt simmande efter. Han kom inifrån det grunda alltså? Han gjorde det. Jättegrunt där inne. Ja, det är skitgrunt. Men du, jag tar på en järk. Och så ska vi järka upp en gädda nu här. Och vet du vem som ska hjälpa mig med det här? Hjälpa dig med vad? Det är Anders. Anders härliga kreationer ska hjälpa mig att ta den där metersfisken idag så att jag får utlopp för mina känslor och får höra ett jävla vårskri genom hela Norrland. Vårskri? Ja, jag ska låta till och med mer än dansken. Oh. That's aiming high, man. Ja, jag vet. Men jag tror om jag verkligen ser djupt inom mig själv och verkligen fokuserar och tar luften ifrån magen, då kanske. Skriet från vildmarken? Ja. Var inte det Jack London? Men vad fan hette han?
Jag lovar dig att antingen så hovar de. Tror han hör hela vägen hit eller? Eller så käkar han wienerbröd! Tror han hör hit. Wienerbröd! Ja, jag tror fan att han hörde det. Vi har ju vinden med oss. Jag hoppas i alla fall att folk framför tvn lider med oss just nu. Ja, jag lider i alla fall. Men... Du är i och för sig lite partisk i frågan. Jag har en matematisk fråga till er tittare. Det var en kille som hade köpt en flaska och en kork för 1 krona och 10 öre. Nu var det så att flaskan kostar 1 krona mer än korken. Vad kostar flaskan och vad kostar korken? Det är en fråga till er. Och den som svarar rätt... ja... Kan åka ut på ett blankpass. Nej, den som svarar rätt. Den här fina Wolfkriken ska ni få. För er som svarar rätt. Vad ska de svara någonstans? Kommentarerna under avsnittet eller? Ta kommentarerna i avsnittet. Det blir skitbra. Skriv gärna en kommentar till oss också. Om ni tycker att vi är klappkassa eller... Men det är en timme kvar. Allting kan ske. Precis. Ja, allt kan hända den sista timmen, Björn. Böjda har haft svårt att hitta större fisk idag. Är det under den sista timmen det kommer att ske? Ja, men det är väl det. Ja, den är väldigt bra med. Han kan vara med 70 i alla fall. Om vi har tur. Gränsfall. Tack. Bra. Ja, är det 72-73? Ja. Ett litet konditionstest. Det här var lite... Så... Ja, den här var lite... Lång och smal. Till skillnad mot de andra. 74 skulle jag säga. Vi sa vi måste byta ut alla 3 efter lunchrapporten. Så vi lyckades med ett delmål. Det lyckades vi faktiskt med. Vi har uppnått något bra. Jag tror inte vi leder, vi ligger inte sist. Jag tror faktiskt vi ligger som vanligt. Mitt vanligaste svar på den frågan. Vi ligger 3. Böjda spön, de ligger sist. Jiggar ligger näst sist. Sportfiskegiganten ligger 3. Upplev ligger 2 och Sporting leder. Tror jag. Vad tror rostaren? Jag tror det var en mycket bra gissning faktiskt. Tror du det? Ja. Ja, du ser det. Du ser huvudet. Eller, är det inte en bäver? Ja, en bäver, förlåt. Det är en bäver. Där. En bäver? En livslevande dessutom. Kolla. Svinkul. Eller det var en otter. Alltså jag tror vi måste få fiska i sådana bakvatten. Det känns ju, där blir ju ett litet bakvatten där borta vi hade fisken. Det går ju in så ju. Ja, vi kör upp där. Så blir det lite djupare. Sen vet jag fan var man ska ta vägen sen. Ja, sen är det ju tiden slut på det. Jag kan också ta en buss, det spelar ingen roll. Ja, de är väck. Det är det här sida till sida. Pang. Tycker jag tjatar? Nej, det tycker jag inte. Nej, bra. Det är bra, det är rätt. Det är rätt. Pang bara. Pang. Ja, jag får väl göra vad han säger då. Jag får ingen fisk just nu, så jag får väl lyssna på honom. Fick till och med medalj. Det är inte någon jädra 1, 2.
1, 2, 3. Det ska vara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En jävla paradmarsch alltså. Boom, boom, boom. Visa nu att du är bäst när det gäller. Jag vet som jag är bäst när det gäller. Det vet inte jag om jag är. Jag brukar ju vara så bäst på det här. Jag är ingen tävlingsfiskare. Nej, men nu, vadå? Då är speedjörgen med en pusterjörk. Det är ungefär så långt på min vardag så... Skit i det nu, kör bara. Snipes. Snipey? Ja. Tyvärr. Ja. Det var inte uppgraderingen. Det här är ju snipervitser. Vad har vi i El Chongo? Vi åker och tar de sista 20 i viken. Nej. Jo, för fan. Absolut. Kom igen. Det finns ingen snack. Kom igen. Kom igen. Åker. Kasta inte. Med så lite tid kvar gör Sporting ändå en sista desperat förflyttning. Team Upplev känner också pressen. Vi kollar hur de använder sina sista minuter. Där. Helvete. Ja, det var ju hett. Fan, såg du virveln? Ja, jag såg det. De får inte solen. Jag kände att det kändes rätt. Skit också. Ja. Nej! Jag hade en med. De står där nu. Jävlar. Jag hade där en med. Står de. Skit. 6 minuter kvar. Vi har hittat riktigt huggvillig fisk här i ett mörkt parti. Eller ett skuggparti. Jag märkte att vi tror att det är solen som har förstört fisket nu under eftermiddagen. Sen solen gick upp har vi inte fått bara snyper. Så att vi hamrar på det typ så att vi ska hitta den här platsen så sent. Ja, så är det. Så är det. Hela fästet är knäckt. Har jag gjort. Okej, det blir mecka också då. Bra där, Björn. Ja, jag glömde fälla upp tälonet så att, eller tälonen. Så att hela skiten knäcktes. Jag har lite meckande att göra imorgon om vi ska kunna använda den här. Så inte nog med att vi kommer hem vid 1 i natt, så är det bara för mig att börja mecka sen. Det är min 6:e långa dag, eller vår 6:e långa dag utan Sven. Fan, man börjar bli sliten nu. Jag tror fan vi har snittat 4-5 timmar per natt alltså. Ja. Nej, idag är en dag man sent, eller som man fan vill glömma. Vakna upp imorgon, vad hände igår egentligen? Nej, jag kommer inte ihåg. Så. Fram tills man tittar på det på det. Vet du vad man får vara? Man får vara som en golfspelare. Om man gjort ett dåligt slag så är det bara glömma och gå vidare. Mm. Det är lite så vi får tänka. Det är bara glömma den här dagen. Som en fruktansvärt dålig dag. Nästan avsluta den så fort som möjligt så att det inte mer saker händer. Det finns en sak som är 100% säkert. Vad är det? Ja, det finns många saker som är 100% säkra. Men... Att jag är master, det har du själv sagt idag. Och bäst, det har du också sagt. Ja, men en sak som är väldigt säker, det är att man aldrig någonsin kan förändra det som har skett. Så då ska man inte hålla på och grotta ner sig för mycket. Så jag blir den här golfspelaren som jag glömmer det här slaget. Jag glömmer den här dagen. Som säger att vi gjorde vårt bästa, men det räckte inte till. Kort och gott. Och sen så jävlar i mig ska jag lova att jag ska ta de där 3 meters gäddorna imorgon. Frågan är vad fan jag ska göra imorgon. Hova, det har vi kommit överens om. Ja. Nu är det inte många minuter kvar. Nej. Så det blir en beast mode oavsett om du får fisk eller inte. Nej. Jo, du får visa upp dig nu. Nej.
Ja, vi fick ihop 261 centimeter. Det är vi väl egentlig ganska nöjda med. Ja, det är vi. Men lite synd, vi fick lite uppgradering på hästen idag. Vi lyckades faktiskt bara uppgradera 4 centimeter. Och vi skulle behöva uppleva lite också med 11. Så vi har definitivt inte vunnit. Jag skulle faktiskt tro att vi blir nummer 3. Och jag tror inte alla har gått förbi oss. Jag tror däremot att Giga har fått en har gått förbi. De har fått den på meter. Så jag gissar på att vi blir 3 och vi får en 100 till Jet 5, så det är jättebra. Vi har kämpat på bra, vi kan inte göra det. Nej, för fan är bättre än så här. Ja, vi har alla och det varit här. är fantastiskt roligt att det hugger i sista. Ja, idag har varit en grym dag. Ja, den har varit otroligt rolig och det har huggit så, jag vet inte hur mycket fisk. Ja, vi har fått 50 har vi i alla fall fått. Ja, får gratulera till Upplev eller Giga eller vem det nu där har vunnit. Och så är det bara på det igen imorgon. Jajamän. Nytt vatten, nya fiskar, nya möjligheter. Och tar vi en stor igen. Så är det. High five! Ja då. Boom! Vem vinner då tror du? Sporting. Tror du Sporting har knoppat upp dem? De hade en bra där. Ja, jag tror... Vad fan, var det Upplev som ledde? Ja, jag tror Upplev tar hem det. Nej, jag tror att Sporting vinner. Jag tror att Fransson smackade upp en 98 på slutet där och bam, sa han. För gjorde inte vi det för? Nej, för att vi inte är kapabla idag. Ja, där var klockan slut. Det var klockan slut och vi är slut. Oh. Well fought. We did our best. Det gjorde vi verkligen. Ja. Vi kunde inte knäcka koden idag. Inte för stor fisk i alla fall. Nej. Vi hade ju ingen höjdare på förmiddagen. Vi fick en hel del fisk, men 70 i snitt. Och då sa vi att vi måste byta ut alla. Och det har vi för sig gjort. Men kanske inte till den nivån. Jag tror tyvärr att vi kan räkna med en förnedrande sista plats idag. Ja. Allt annat vore en fruktansvärd bonus. Jag får lotten avrunda den här dagen i Sportfiskegigantens båt. Ett bra resultat ändå. 95, 94 och 82. Men endast 4 landade gäddor. Men å andra sidan, vi tog ju en chansning. Vi har åkt hit för att fånga 3 riktigt stora. Vi har lyckats med 2. Så jag summerar denna dagen ändå till helt okej. Vi är nöjda, eller hur Rösten? Ja, jag tycker väl ändå vi får vara det. Det är klart man önskar alltid mer. Liksom. Yeah. Man hade kanske lite större förhoppningar än så här. Sen lite som det utvecklade sig, att det satt långt inne med fisken och sådär, så får man väl ändå säga att det är... Ja, planen gick halvt hem i alla fall. Ja, och jag tror vi slutar 3. Ja. På denna här. Ja, det skulle jag nog gissa på oss. Ja. Alltså jag vill inte sitta där ute och skumpa hela vägen hem. Ska vi inte köra in i den hamnen där och vara lite lyxiga? Alltså det blir nästan billigare. Vet du vad jag funderar på? Nej. Började på T, det du tänkte på? Jajamän. Och slutar på Axi. Ja. En taxi. Gott. Bort i... Alltså där vi har trailern. Så får en vakta båten då, så åker man med och sen kommer vi ner här igen. Det tror jag är som en bra plan. Absolut. Ja, gott. Då kör vi på det. Det har varit en lång dag för våra butiker ute i den norrländska skärgården och det är Giganten som går segrande med sammanlagt 271 centimeter. En grym återhämtning från en skakig start. Poängmässigt i tävlingen betyder det att Giganten, som hittills vunnit båda dagarna, har 10 poäng. Tätt följt av Team Sporting med sina 7 poäng. Upplev ligger på 5 och Böjda och Giggar har vars 4 poäng. Men med 2 dagar kvar så finns det chans att jaga de avgörande fiskarna. För vi har ju även gäddfemman-poängen där teamens toppfiskar från varje dag räknas ihop och poäng om 1-5 delas ut i slutet av hela tävlingen. Just nu ligger Sporting väldigt bra till som har med sig en metersfisk från båda dagarna. De andra teamen har lite att ta igen här, men mycket kan hända även i gäddfemman-poängen. På första plats kom Giganten. Va? Driver du med mig? Nej. 95, 94, 82.
Ska vi diska dem för att de inte är här? Ja, vi tycker det. Totalt 271 centimeter. Fy fan! Ja, det var okej. Grymt. Andra plats kom vi. Ja. Yes. Ja. Bra. Lite bättre än igår. På tredje plats kom Sporting. Bra boys. Bra. Plats. Snyggt. Största fisken för dagen har någon av er. Ja. Dansken. En hundring. Ja. Bra där. Bra där. På fjärde plats kom Jiggar.nu. Ja! Jag trodde vi skulle vara dead last. Okej. Och tyvärr sist, Böjda spön. Det gick inte lika bra som igår för er. Boys and girls, om ni ska se upplösningar i Jet5'eren, in och prenumerera. Nästa vecka kommer avsnitt 5. Då är vi heta som strykjärn. Boom! Kan någon översätta det där? Och för er som inte kan danska. Är det? Vi vann igen. Malmö vann igen. Vann Malmö? Vi vann. Va? Jajamän. Nej. Jo. Så jävla heta oss de. Det kan ju inte vara Det är ju möjligt. en 10. Va? Är Det är sant? möjligt. Ja, det var ju... De var skitsäck på eftermiddagen. Jaha. Så vad heter det? Så de 290 fiskarna du tog där, de var guld värda. Fan vad gött. Ja. Ja, Då det var ses vi nästa vecka igen. Och då ska vi fortsätta vinnartåget, eller? Ja, men det är väl bara att köra på nu. Ja, när det nu går. vi fan du är ju zonen ju. Ja, vad fan. Vi är ju team. Det är ju teamfiskar. Precis. Även om vi har en individuell tävling. Som är nog så viktig. Absolut, absolut. Ses nästa vecka. Ha det gott. Tjabba! Tjabba! Ja, missa inte nästa veckas episod som kommer att utspela sig i en insjö. Glöm inte att prenumerera på Tackle Shop Productions YouTube-kanal och följ oss även på Instagram. Vi ses nästa vecka. Jet5 2019 presenteras av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval och av Svartzonker, Pinewood, Vestin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiva, Grundens.